Välkommen till dagens föreläsning som handlar om integralen. Det är från kapitel 1 i boken. Vi börjar med att definiera integralen och vad integrerbarhet är. Givet en begränsad funktion på det slutna intervallet a till b, så säger vi att f är integrerbar om det finns ett unikt tal i sådant att den undre rimansumman är i min av f,b. Mindre än i och som är mindre än lika med den övre rimansumman i max av f,p. Om detta gäller för alla partitioner p av intervallet a till b. Så finns det bara ett enda tal i som är instängt av de undre och övre rimansummorna på det här sättet. Då säger vi att funktionen f är integrerbar på intervallet ab. Och det här talet i, det unika talet i, det är då integral från a till b av f av x dx. Ska vi ta lite terminologi kring integralen. Så det här utdragna s:et, det kallar vi för integralhals. Funktionen f är integranden. Och a och b kallas undre och övre integrationsgräns. Dx är differentialen av x. Och integralen, den ger arean under kurvan med tecken. Så det innebär alltså att om f antar negativa värden, då blir integralen negativ. Antar den bara positiva värden blir den positiv. Och antar den både positiva och negativa värden, så bidrar de negativa värdena negativt till integralen och de positiva värdena bidrar positivt. Ja, den här definitionen om integrerbarhet, att man ska hitta ett unikt i, den är lite svår att hantera i praktiken, för man ska testa detta för alla partitioner. Och då finns det några satser som förenklar det här. Den första är följande sats om integrerbarhet. Så en begränsad funktion f på AB är integrerbar om det för varje epsilon större än 0 finns en partition så att den övre rimansumman i max av f,p minus den undre rimansumman i min av f,p är mindre än epsilon. Det betyder alltså att de här övre och undre rimansummorna kan komma godtyckligt nära varandra. Att det alltid finns en partition som man kan göra skillnaden godtyckligt lite. Mindre än vilket epsilon som helst. Vi ska ge ett exempel på hur den här satsen kan användas. Så vi tar det konkreta fallet att f av x är lika med 2x. Och kollar om den är integrerbar på intervallet 0 till 1. Ja, då inför vi en partition och det räcker att hitta en partition för varje epsilon. Där vi kan visa att den övre rimansumman minus den undre rimansumman är mindre än epsilon. Och då tar vi en sån här partition som är ekvidistant. Att det är lika långt mellan alla punkterna. Vi låter xi vara lika med i genom n. Så den första punkten är 0. Sen är det 1 genom n. Sen är det 2 genom n. Och så vidare. Okej. Okay. Och då vet vi att den undre rimansumman definierades ju av de här fi inf som var största undre begränsningen på varje delintervall. Och eftersom 2x är en strängt växande funktion så är det alltid vänstra ändpunkten som ger funktionens minimum på varje intervall. Så fi inf är f av xi minus 1. Och i det här fallet så är det 2 gånger i minus 1 genom 1. Fi sub då, maximala värdet, det ges av den högra ändpunkten på intervallet så den är då f av xi, och i och med att xi är i genom n så är f av xi 2i delat på n. Okej, då får vi att den övre rimansumman för den här partitionen, vi kallar den här speciella partitionen för pn och indikerar att den har en delintervall med det indexet n. Det är summan från 1 till n av f av xi, alltså 2i genom n, gånger intervalllängdet som är 1 genom n. Då kan vi flytta ut 2 genom n kvadrat ur summan. Vi får kvar summa från 1 till n av i. Och där har vi en formel för det. Den är i gånger i plus 1. N gånger n plus 1 dividerat på 2. Till slut får vi då 1 plus 1 genom n som resultat här. Det är den övre rimansumman för den här partitionen p. På samma sätt så får vi den undre rimansumman till 1 minus 1 genom n. En liknande kalkyl. Så det innebär att skillnaden mellan de här två, i max minus i min, det är 2 dividerat på n för den här speciella partitionen. Okej, men då ser vi att vi kan göra detta
hur litet som helst. 2 dividerat på 1 kan ju vara mindre än vilket fixed epsilon som helst. Ja, då väljer vi, för ett fixed epsilon större än 0, väljer vi n som ett heltal som är större än 2 dividerat på epsilon. Så det kan vara det minsta heltalet större än 2 dividerat på epsilon. Och därmed har vi en partition, p, lika med pn, som uppfyller att imax f,p minus imin av f,p är mindre än epsilon. Och då innebär det att funktionen är integrerbar. Okej, så integralen från 0 till 1 av 2x dx, den ges då till exempel genom att ta gränsvärdet för den övre Riemannsumman eller den undre Riemannsumman. Båda två ger 1. Ett exempel till, och då har vi Dirichlet-funktionen som är 1 om x är ett rationellt tal och 0 om det är irrationellt. Så det är en väldigt konstig funktion som hoppar mellan 0 och 1 på det här sättet. Vi tittar på den här funktionen på intervallet 0 till 1 också. Och vi försöker bilda den undre Riemannsumman då av f, givet vilken partition som helst, så kommer vi se att den alltid måste vara 0. För att vilket intervall vi än väljer så finns det alltid någon punkt där som är irrationell. Och i och med att vi ska ta minimum så får vi då 0 där. På samma sätt med den övre Riemannsumman så finns det alltid en punkt som är rationell på varje intervall. Så den blir alltid 1. Och därmed finns det inte ett unikt tal i som är inneslutet mellan alla de här undre och övre Riemannsumman, utan alla tal mellan 0 och 1 uppfyller faktiskt det här villkoret. Och då är funktionen inte integrerbar. Givet den här definitionen av integralen så kan man härleda massor av egenskaper. Jag tänkte gå igenom dem här. Först, om vi låter b, den övre integrationsgränsen, vara samma som a. Så integral från a till a, f av x till x, då blir integralen 0. För då har man liksom ingen yta att integrera för. Det finns intervalllängden är 0. Om man byter ordning på integrationsgränser, integral från a till b, och istället tittar på integral b till a, då byter man tecken på integralen. Då är det som att man integrerar baklänges. Om man integrerar från a till b och har en mellanliggande punkt c, så är integralen från a till b samma som att först integrera från a till c och sen från c till b. Den här fjärde egenskapen är att integralen är linjär. Alfa beta här är reella tal. Så man har integralen av alfa gånger f plus beta gånger g, då är det samma som att flytta ut konstanten alfa, integral f plus beta gånger integral g. Den femte egenskapen säger att om g är större än f, då kommer också integralen av g vara större än integralen av f. Och en konsekvens av det är att man flyttar in absolutbeloppet i en integral, då får man någonting som är större. Den näst sista handlar om udda funktioner. En udda funktion är en sån funktion när man tar f av minus x så är det lika med minus f av x. Till exempel alla udda polynom som x, x3, x5. Men också sinus x är ett exempel på en sån. Om man integrerar en sån funktion från minus a till a på ett symmetriskt intervall kring nollan, då blir det alltid integralen 0, för då har man lika mycket negativa värden som positiva värden på varsin sida om 0. En jämn funktion däremot, det är en funktion där f av minus x är lika med f av x. Om man integrerar en sån funktion från minus a till a, då är det samma som att ta 2 gånger integralen från 0 till a. Och exempel på jämna funktioner är x kvadrat och x4 och cosinus x. Här kommer en sats till som handlar om integrerbarhet, och det är integrerbarhet för kontinuerliga funktioner. Den säger helt enkelt att en kontinuerlig funktion f av x på intervallet AB är integrerbar på intervallet AB. Jag försöker bevisa det då. Nu vet vi att en funktion f som är kontinuerlig på ett intervall, den är lik på ett slutet intervall, den är likformigt kontinuerlig. Och det innebär att givet epsilon större än 0 så finns det alltid ett delta större än 0, så att avståndet f av x minus f av y är mindre än epsilon dividerat på b minus a, där b minus a här är ju en given konstant intervallets längd. Om x minus y är mindre än delta. Så alltså tar man x och y-värdena tillräckligt nära varandra, så kan man också garantera att f-värdena kommer tillräckligt nära varandra.
Nu vill vi välja en speciellt smart partition. Så där vi kan utnyttja detta. Då låter vi partitionen p vara punkter x0 upp till xn. Sådan att längden på varje delintervall delta xi, som är då xi minus 1, att den är mindre än delta. Det garanterar att på varje delintervall så ligger punkterna x och y så nära varandra så att f av x minus f av y kommer att vara mindre än epsilon genom b minus a. Okej, då får man att skillnaden mellan den övre och undre Riemannsumman med den här partitionen, det är summa från 1 till n. Men i och med att funktionsvärden aldrig kan skilja mer än epsilon genom b minus a, så är det också det som ger oss begränsningen här på varje intervall. Epsilon genom b minus a gånger intervallängden delta xi. Och när man summerar från 1 till n alla delta xi, då blir det hela intervallängden b minus a. Okej. I och med att den undre och övre Riemannsumman konvergerar mot samma sak i en integrerbar funktion, så följer det också att alla andra Riemannsummor konvergerar mot samma sak, mot integralen. Och andra Riemannsummor det får man genom att evaluera på varje delintervall i andra punkter än just de här som ger största eller minsta värdet. Så det är ett viktigt resultat också för den här satsen, att alla Riemannsummor konvergerar för kontinuerliga funktioner f av x. En till viktig sats i dagens föreläsning, det är medelvärdesatsen för integraler. Så det antar vi att f är kontinuerlig på intervallet AB. Då finns det ett tal x-streck någonstans mellan A och B. Sådant att integralen från A till B, f av x dx, är lika med f av x-streck gånger intervallängden B minus A. Okej. Så i och med att f är kontinuerlig på ett slutintervall så antar det ett max, stora m, och ett min på intervallet. Och så låter vi motsvarande punkter på, mellan A och B kallas för x stora m, så f av x stora m är lika med stora m, och f av x lilla m är lika med lilla m. Då kan vi bilda den här väldigt enkla partitionen, tvåpunktspartitionen P, som bara innehåller de här punkterna A och B. Då gäller det att m, lilla m gånger b minus a, det är faktiskt den undre Riemannsumman av f med den här tvåpunktspartitionen, för det finns bara ett delintervall och då ska man ta det minsta värdet f tar på det delintervallet, och det har vi definierat som lilla m. Och den undre Riemannsumman är alltid mindre än lika med integralen a till b f av x till x, som är mindre än den övre Riemannsumman f, p. Och den är stora m gånger b minus a. Okej. Det innebär ju också, i och med att m är lika med f av xm, så står det här att f av xm är mindre än 1 genom b minus a integral a till b f av x till x, som är mindre än f av stora x stora m. I och med att f är kontinuerlig på det här intervallet så kommer funktionen anta alla värden mellan lilla m och stora m. Och i och med att den här integralen är innestängd mellan f av x lilla m och f av x stora m, så måste det finnas något x på intervallet a till b så att f av x streck är lika med 1 genom b minus a gånger integral a till b f av x till x. Och nu följer satsen bara genom att multiplicera med b minus a. Den här satsen kommer vi använda för att bevisa analysens fundamentalsats.